Det är nynnes för mig att stå här ikväll och blicka ut och förlora mig själv i vad vi gemensamt åstadkommit. Men framförallt för att skapa nya minnen och milstolpar tillsammans med just er. Att betrakta resan som målet, att skapa framtid och bestående minnen i det att traditioner, levande, drömmar blir verklighet och förväntningar går i uppfyllelse. Det är för mig synonymt med det som vi gemensamt åstadkommer dag för dag.